nej, jag har fått början i huvudet. Okej. Det är bra i början. Ja. Klockan närmar sig 12. Koncentrerad man samlar ihop sin utrustning vid idrottsparken i Larsmo. Det är den finlandssvenska skidnestorn Stefan Storvall som ska ge sig i kast med ett världsrekordförsök. Skating, rullskidor, 24 timmar. Det är snabbt dags för 24 timmars världsrekordförsök på rullskidor. Och det här sista förberedelserna är igång. Och jag ser lovande ut med vädret att det kom lite regn i morse, men nu för tillfället så är det uppehållsväder och så är passlig temperatur. Och lite orolig var jag nog faktiskt i natt för att jag skulle gå och vakna klockan 6 och smattra på fönstret. Och det här förberedelserna på ett sätt annars gått nog helt enligt planerna. Jag laddade med kolhydrater och pasta och det här sportdrycker och sånt. Och träningen så har nog varit helt normal. Det som är lite speciellt med det här att åka 24 timmar så att man måste ha extremt bra rullskidor som rullar lätt och som är lätt att åka med. Och jag har skaffat rullskidor från Valtio. Och det här hjulen så har lager som är keramiska som Primateria från Sverige har skickat åt mig. Världsrekordet så ligger på 520 km nu just. Det är en fransman som gjorde 2000. Finska rekordet så är 443 som Seppo Juhani Savolainen har gjort i början på 90-talet någon gång. Och nu har jag som mål att slå det här världsrekordet, så att det betyder att jag ska hålla ganska bra fart på vägen här mellan Larsmo och Öje. Och går allt enligt planerna så borde jag i morgon klockan 12 ha klarat det här världsrekordet på drygt 510 kilometer hoppas jag. Till hjälp så har jag ungefär, jag har 11 olika skidåkare som kommer att vara med mig under dygnet och se till att vi får hålla bra fart. Och annars så kan det vara att man blir lite trött här efter 12 i natt. Men vet jag, det är bara att åka. När planeringen startade för att slå världsrekordet så handlade det om 443 kilometer. Och satt av Seppo Juhani Savolainen trodde man alltså, men det visade sig redan under planeringen och strax här innan start att en fransman hade förbättrat det här rekordet till 507 kilometer. Och det är ganska lätt att räkna ut kilometerfarten då efter 24 timmar, så betyder det att minst 25 kilometer i timmen skulle Stefan hålla i 20 timmar. Och då fanns det 4 timmar tid för vila och återhämtning och energitankning. Stefan har varit med länge i skidåkningen, genomtränad efter alla dessa år, men visst fanns det en hel del folk som också undrade, kan en 50-åring som Stefan faktiskt är klar av den här bedriften? 25 kilometer i timmen alltså minimum för att nå över 520 kilometer. Vart efter folk samlas till idrottsparken stiger spänningen. Hjälpryttarna, 11 stycken alltså, börjar värma upp så småningom. Två och två eller en och en ska de hjälpa Stefan på resan. Matfixarna gör i ordning sitt. Och andra officiella kontrollanter börjar så småningom värma upp. Mr. Storvall själv verkar lugnast av alla. Han är ju nät i hans. Han borde nog vara om inte koppar ur.
rinnekkaan. Kuka on starttaa kun pienveijin, kuka vittiin. Joo, ei voi saksin kurvu onnus. Starttaa kun pienveijin, kuka vittiin. No harttuu, vetetyy. Det är viktigt att starta för att tjäna i en kvart kvart sekund. Hej, minut! Det är omstånd i öje. Det är omstånd i hjärtrymsen. Det är snart dags att ge sig iväg. Rutten som ska åkas är från idrottsparken i Larsmo upp till Öja. 28,6 kilometer. Är klockan 24 timmar skidåkning framför sig har Stefan. Erik Storvall drar farsan som fick frågan varför han gör hela det här spektaklet. Varför utsätta sig för det här? Och svaret, det fanns egentligen många svar av det, men en var att han ville göra PR för sporten, för skidsporten. Och sen också att han tillsammans med IK Kronan och SK Åsen samlat 2000 kilometer på rullskidor tidigare i ett happening som har blivit ordnat. Och dessutom var han med i Finlands lag som åkte World Cup 24 timmar skidåkning i Andalo i Italien. Dessutom har han själv samlat ihop totalt 300 000 kilometer tränings- och tävlingskilometer alltså. Det här var ett lite jubileum för det också. Alla hålltider fanns uppräknade enligt tidtabellen och ganska snabbt visade sig att Stefan och hjälpryttarna ständigt låg lite före tidtabellen. Cirka 20 000 kalorier så menar Stefan själv att han kommer att förbruka under det här världsrekordförsöket. Och hans största oro var egentligen inte över om han skulle bli trött, utan om han skulle få tankat så mycket energi som han skulle behöva för den här långa etappen. Ska jag byta sida? Ja.
Som synes samlades en hel del folk i idrottsparken för att följa med och se hur Stefan klarade sig. Och ju längre det led in mot natten, desto säkrare kunde man vara på att tidtabellen höll alldeles utmärkt. Efter tankningen är det dags att ge sig iväg igen. På med rullskidorna. Och igen iväg ut på cykelbanan mellan Laaksmo och Öja. Utrustningen som användes är i princip helt vanlig standard rullskidåkningsutrustning. Man hade däremot bytt lagren i Stefans rullskidor så att de var keramiska, det vill säga de allra lättast rullande som finns på marknaden idag.
mörkret sänkte sig så sakta ner över tävlingsbanan. Men fortfarande så samlades folk runt vägrenen för att se på de här tappra skidåkarna. Och fortfarande så höll tidtabellen mycket bra. När morgonen grydde så kunde man konstatera att om ingenting oförutsett händer med utrustning eller med hälsa så kommer Stefan att klara det här världsrekordet. 507 kilometer skulle alltså slås och redan på morgonkvisten så hade man passerat den noteringen. Nu gällde det bara att få i sig mera energi och egentligen bara om hur mycket som rekordet skulle slås med. Saat du bara tala om, kun var två vakti loppumaan syrjät, vaan kova oli mittu. Mittu. Rekordförsöket var anmält till Guinness rekordbok som ett officiellt världsrekordsförsök, vilket betydde att officiella kontrollanter också var utsedda och banan skulle mätas med GPS för att få exakta meter antalet. Publiken studerar hålltiderna och kan konstatera detsamma som vi på morgontimmarna, att rekord blir det. Nu handlar det bara om hur långt han ska skida. Så skulle 24 timmar vara avverkade så där lämpligt tills följande tävling som skulle starta, och det var för Vauhti Formula Ski. Och deltagarna till den tävlingen samlades också i god tid för att få se Stefan Storvall göra världsrekord. Jag tänkte jag har något att göra lite. Och för det är ju också.
Då närmar sig klockan 12 och blickarna riktas mot Öjahållet för att se var Stefan kommer. En kvar, minuter jäljellä. En stor skara entusiaster som imponerat. Som är djupt imponerade av den här bedriften, tar emot Stefan i mål efter 24 timmar och vid förvånansvärt god vigör. Kontrollmätningen kommer att visa 592 kilometer och 720 meter. Nytt världsrekord på rullskidor. Satt i Larsmo av Stefan Storvall. Stefan, gratulerar. Tack, tack. Du är till ära för landet och förbundet och allihopa. Tack. Grattis, Stefan. Gratulerar, det var strångt. Entre Stefan, vad gör vi själva kilometer? Jag har inte ännu, jag måste kolla det. Ungefär. Klockan är alltså nu 9:00. Jag gratulerar Stefan från Brahe. Jag måste kolla klockan, jag var 46 på slutet. Jag måste öppna datorn så jag ser. Kyllä siinä oli vähän aamuyöstä. Tämä oli hyvä, mä sain hierontaa tässä aamuna. Yleensä se on vaikeaa mulle.
Mä tarvit enempi. Joo. Saattaa olla, että en tarvi. Mä otan yhdet sitten. Klockan lite drygt 5:05 och för en liten stund sen så gick Stefan Storvall i mål och han satt nytt världsrekord på rullskidor 24 timmar. Det skulle vara enkelt att börja med att fråga mig hur känns det nu, men jag gissar inte börja så, utan jag tänkte fråga, har det här dygnet varit ungefär som du tänkte dig? Nu var det nog att det här var nog precis så svårt som jag trodde mitt i natten och så lättade jag lite på morgonen och det här sen jag hade klarat det här världsrekordet så var det ju bara bonus, så då var det ju enkelt. Vad visar din GPS nu? Jag har inte exakt ännu, men runt 580. Tidigare världsrekordet var? 520 och 900 någonting. Så det betyder att du med klar marginal har slagit det. De här kritiska timmarna, när var de? Nu var mellan 3 och 4 på morgonen, så var nog värst. Men sen då solen började komma upp vid Gertrud så började jag gå igen. Hur var banan? Nu skulle Lasmo kommun ha lite jobb ännu på den här cykelvägarna, men överlag ganska bra. Sträckningen är bra. Sträckningen är bra. Optimala skulle säkert vara slätt. Ja, nej, det är nog bra med omväxling, för då får man lite byt teknik och det här är väl inte så enformigt. Du hade hjälpryttare med under loppet. Det var säkert behövligt. Det var nog behövligt att det här redan för att ha sällskap och nu får man hålla högre fart än helt klart. Så är det. Hur gick tankningen? Vad äter man och dricker under 24 timmar när man hela tiden är i rörelse? No, jag åt pasta carbonara som Erik hade lagat och sen det här med geler och sportdrycker och mineraler och liknande. Det här var det som gällde. Det här, hur blir det här ett officiellt världsrekord för Guinness rekordbok då? Det måste finnas uppföljning och det här något sekretariat som sköter det? Ja, jag har anmält att det här och så ska jag skicka in verifierade resultat. Och det här... Okej, tack så mycket Stefan, och det här kan meddela samtidigt att FSS har beslutat att tilldela Kronans juniorsektion ett stipendium på 1 euro per skidad kilometer. Så grattis! Bra, tack.